farsan varit inkallad lika länge som min. Vad ska den där tanten där och göra då? Se efter Kajans syrra och lilla brorsa, förstår du. Hans mor åker runt med tvåan hela dagen. Fika upp Pelle till mig. Pelle, du ser. Slår du på? Nej, det törs jag inte. Tanten är hemma. Var man gör sin plikt. Har du ingen samhällsanda, va? Jo, men den är så hård, inte så. Här rör på påkarna. Idag slarvar du riktigt bra. Snälla tant, kan inte jag få sluta nu? Jag spelar i 20 minuter. Jag har lovat din mamma att du ska spela över 3/4 varje dag. Och vad jag har lovat, det håller jag. Fortsätt du bara. Som du gjorde igår. Tänk på lillens mjölk du. Ja, men döm inte då. Ja, adjö då. Då kilar jag dem. Hej då. Har du langosrigat redan, va? Ja, jag är inkallad. Tjena. Ska direkt till tåget. Hej då. Så nu blir Pelle ensam ombord. Och nu är det nog slut med att segla för den. Varför då? Varför då? Han kan väl inte segla ensam heller. Och att få tag i någon besättning på den skorven, det blir nog marigt för honom. Tjena, grabbar. Hej. Hey. Grabbar, den där inkallningen, den kom så på beställning. Vänta här ett tag så går jag bort och orienterar. Farbror. Nej, inte Kajan. Du glömmer inte gamle Pelle och hans skuta. Nej då. Fick farbror mitt brev? Ja, men det går inte. Nej, det går inte. Det passar precis nu när farbrors besättning är inkallad. Vet du det? Ja, jag vet allt. Jag ställer min ensemble till förfogande. Mitt teatersällskap. Till förfogande om dagarna och... Så lånar farbror skutan om kvällarna då vi ligger i hamn. Ja, vad ska jag med den till då? Spela teater på som man skrev. Det är inte någon barnkrubba det här inte, va? Nej, jag blir nog liggande här nu. Är farbror på dåligt humör? Ja, det är jag. Tjenare Pelle, jaså du har kommit nu äntligen. Du skulle varit här igår och morse. Ja, bättre sent än aldrig så kärringen är tjuren tonar på hornet. Ja, men hör du Pelle, imorgon kommer Iris från Göteborg då. Och du brukar ju bara ligga här 2 dagar så du måste aldrig vara iväg till dess. Ja, jag kan inte låsa hela potatislasten ensam. Ja, du får väl försöka skaffa folk och raska på nu, tror du. Ja, det vet du lika bra som jag att det inte finns några att få tag i. Kanske vi kan få hjälpa farbror nu då? Nej, har jag sagt. Stopp. Jo förresten, ni kan gärna hjälpa mig med potatissäckarna här sen i bussen. Men får vi följa med på resan sen då? Ja, det får vi tala om sen. Får vi följa med eller får vi inte? Ja, hur många är ni då? Menar farbror att vi får följa med? Ja, ett par tre kan jag alltid ta med. Grabbar, sätt igång! Ja, det är de här säckarna här som ska i land. Du glömmer inte Olle, hörru. Jag kommer tillbaka med sömfarbror så får vi resonera färdigt om dagen. Grabbar, vanliga stället 7:00. Ja.
Ja, men nu där tant har väl jag varit duttig. Jag tyckte Pelle var duttigare du. Vem har gjort det? Kajan förstås. Jävla, kom ett tag. Vad är det? Jag tycker att det ska behöva måla om den här. Vad ska jag annars göra? Om jag fick upp då, din för öppen är då. Det berodde ju på att jag belyste så suverän. Ja. Men var det Kajan någonstans då? Kan jag skutbälla och försöka ordna att jag får komma med? Är det alldeles tokigt? 12 stycken. Tror att det är någon passagerarångel här va? Och jäntor. Nej, du. Inte ett tjo. Du kommer bo på den här båtsängen. Jag skeppar det här, tjo. Nej, du. Ja, men 10 stycken då? Och bara grabbar? Nej, det går inte. 3 har jag sagt. 8? Nej. 7 då? Ja, men 6 behöver farbror faktiskt. 5. Där. Så gör du 5 gånger så. Och så krajdar ni vid det sådär, förstår du? Nej, det där kan jag inte. Ja, men repetera då, annars går det väl inte, förstår du? Var det där hunden som bilen broderade och som jag hade hoppat upp och stöpa? Ja, så den? Ja. Ja, den sydde vi om till gjut i plåndragarna. Ja, där var jag suverän. Jag står nästan hela revyn. Apropå det, har du snackat med min far som affischerna då? Ja, han jobbar över ikväll så de blir säkert färdiga till morgon bitti. Hör du, har du varit ner och skyddskeppa? Ja. Hur gick det då? Nähä. Jag har en sak att säga er. Samling! Ärade sujetter, statister och primadonner. Det gives ögonblick i det mänskliga livet. Och mot en skutskeppare kämpar även en teaterdirektör förgäves. Jag kunde inte ordna platsbiljetter med en till ett fåtal. Så jag måste dela på sällskapet. Våra avhållna primadonner måste jag tyvärr lämna hemma. Nu ska ni ta ett absolut lugnt. Skutpelle går inte att röva på den punkten. Fruntimmer är och förblir bortspolade från hans däck. Så här gäller det att gå fram med list och tålamod. Till en början blir det en revy i västfixformat med bara 3 stycken. Men vi ska vara beredda. Så snart tillfälle djupar sig så kommer ensemblen att förstärkas och görs fulltalig. Och då sänder jag telegram till dig, Karin. De som får följa med är Gurra, Ettan och jag. Sluta! Tjena. Du får väl inte följa med eller? Jo, jag kom istället för Ertan för han fick inte för sin farsa. Ja, snor på ombord då. Fint. Jag misstänkte nästan det här. Ja. Vi tar den här lådan istället. Jaha. Nej, hallå där. Vad kommer du nu för? Ertan fick inte komma så jag kommer i hans ställe. Ja, men Göta har redan fått hans plats. Det är väl lika viktigt med batteri, va? Ja, om det är dragspel som är melodin, så. Ja, men kan... Nej, jag är redan ombord. Hej! Du, vänta ett tag där borta, ska jag försöka greja det där. Ja. Vi måste raska på nu, här. Vi har inte lång stund på oss. Vi kan inte klara det här på så få grabbar. Vi måste vara en till. Nej, har jag sagt. Ja, men jag vet en liten kille som det är så väldigt synd om. Han har aldrig sett annat än krukblommor hela tiden. Krukblommor, vad är det för någonting? Det är krukblommor. Det är så krukblommor som växer ja. I krukar. Och han har aldrig varit på landet någon gång. Nej, och blek och glomig han. Och han behöver sol och luft. Sol och luft? Det är ingen skolåskoloni det här inte. Och skutan är inte så stor så det går inte. Ja, men farbrors hjärta är stort och fint och den där lilla pojken är så hemskt liten. Jaså, är han det? Jaha. Ja, vad är han då? Han står där. Det? Mm.
Han är väldigt liten. Jo, fast han ser större ut så här på avstånd. Jag ser på avstånd. Jaha. Perspektivet då, ja. Ja. Det går inte ändå. Ja, men han kan få bli supplang då. Supplang? Ja, farbror behöver ju tre. Ja, tre, ja. Ja. Jag har den här, det är alltså ni två, ja. Och så han den där lille. Det blir tre, ja. Mm. Ja, men den då? Den? Han är ordinarie. Ja, han är ordinarie, ja. Så han räknas inte. Nej, visst det. Ja, huvudsaken är att ni är tre. Så får ni vara hur många ni vill. Han bor i ärtan. Ärtan? Var är han? Han kutar på Melastrand. Du måste lura ner kapten hit. Ska jag lura ner kapten? Jag ska inte han säga att vi tar en bord i ärtan också. Gör som jag säger nu. Ja, men... Ja, så är det du som kommer? Ja. Ja. Vad är det? Ja, det är inget. Jag kör. Redan? Det ska smaka gott det. För du, kan du hålla kursen här va? Ja, det här har man jobbat som man var liten. Här kan jag sova och styra. Sova? Det låter du bli det. Mm. Håll rakt på Västerbron här nu. Ja. Ja. Kom nu. Ja. Är inte middagen färdig än? Nej, inte riktigt. Du sa ju att första middagen var serverad. Det är farbror vill ha. Farbror? Inte får du säga farbror, bor inte. Kapten hette det. Nå, när blir middagen färdig nu då? Om en halvtimme sådär. Nå, då kommer jag ner då. Jo, säg kapten. Vad är det? Ska jag ha potatis till köttbullarna? Ja, det är klart. Vad ska man annars ha? Ja, en del vill ha bruna bönor. En tant som jag känner, hon ska ha makaroner. Ja, men jag vill ha potatis. Tack så. Du fick komma i alla fall. Ja. Vad sa farsan då? Ja, det får jag veta när jag kommer hem. Aj, aj. Då. Du, ta de där fyllan och ställ ner där borta va? Ja. Jag håller med kapten. Potatis är skarp. Mm, det är jag. Jo, förlåt kapten. Ska det vara kokt eller stekt potatis? Den ska vara kokt och skalad. Är det något mer du vill veta? Jo, nu har ingen mer. Hej. Du skulle få komma med egentligen. Jag är istället för dig. Vi trodde inte du skulle komma, så. Äsch, en mer eller mindre märker vi inte gubben. Ja, vi är ju redan en för mycket. Svenne är ombord också. Nej, fall lite. Gubben kommer. Om med kavajen här. Så ta den här och spola däck. Och sen säger någonting så låtsas inte om honom utan jobba på bara. Jag jobbar inte, kapten. Jaha, jag ser det. Se upp. Hopp igen. Hörru. Vad är du för en? Det har jag inte sett förut.
Det vet väl kapten, han har varit med hela tiden. Ja, nej, nu får nog ta räkna ett slag här. Nu ska vi se. Först har jag någon med potatisen där. Det är en. Och så den, det är två. Och så du, det är tre. Det är tre. Ja, då stämmer det ju. Ja, då stämmer det. Men den då? Kajan? Då blir det fyra då. Då stämmer det inte, då är det en för mycket. Jo, vi stämmer det. Det är det bästa. Förlåt, kapten räknar om igen. Jag förstår inte det här. Alltså, först har vi honom. Ja. Det är en. Och så du, det är två. Mm. Och så... Ja, då är det bara två, då är det för lite då. Ja, men han där nere också. Ja, han där nere också, han med potatisen, ja. Mm. Ja, då stämmer det ju. Ja. Tack ska jag ha. Ska vi parkera här, kapten? Ja. Bärga förseglen. Bärga förseglen. Släck mer här borta, va? Och så stolen. Ja, kapten, nu är vi klara. Jaså, det var bra det. Ja, då är ni lediga. Ja, grabbar, då sätter vi igång och repeterar. Kom så sätt oss där borta. Vi måste se, vi ska greja det. Vi innan vi är så några. Ja visst, Olle är borta. Och basnatorna måste vi ordna. Ska vi börja med ajaj, kapten? Ja, ja. Vi börjar med refrängen, va? Ja. Ja, vi kan ta versen. Är ni klara nu då? Ja, ja. Ett, två, tre. Nej, vänta, jag är inte färdig. Åh. Vad är jag på då? Jag sätter igång. Ett, två, tre. Grannsång i ungdomens spår. Kapten, så ska det vara. Hej, titta på inte jag. Var kom det ifrån? Det var kapten. Nej, det var det jag säger. Var det inte suppleanten då? Nej, jag är ju här. Det var jag. Vad nu då? Här är tydligen plats för fler så kärringen ramlar i sjön. Vad är du för en? Jag heter Olle. Vad heter du? Pelle. Vad vill du då? Jag skulle lämna affischerna. Vad har du det för då? Va? Nej, kapten backar så fort från stan så han inte kliva i land. Kliva i land? Nej. Nu är en för mycket. Det är kaptenens fel. Är det mitt fel? Ja. Men det var ju tur det, för utan affischer hade vi inte fått någon folk. Men då var ju tur att det var fel då. Men han får inte med mig i alla fall. Ja, men inte kan vi kasta i killen mitt i sjön inte. Vi måste ta med en tillbaka till Stockholm. Ja, vi får väl det då. Tråkigt där, kapten, men jag kan inte hjälpa det. Nej, det var mitt fel. Förlåt, kapten, det finns möjligtvis inte lite käk. Käk? Ja, så gjorde vi gärna tala med kocken. När du på tal om käk, jag måste lägga ner till. Vem är vi gör det bäst att ro här? Ja, kapten. Ja, det är du med håret. Du kan följa med. Näten hänger där. Och du, Kajan, du svarar för ordningen och bor här. Ja, kapten. Ja. Nu ska vi en gång hänga där. Hörje! Här på er då. Bra. Kan du? Jag är inte rädd. Har du sett, grabbar, vilken tjusig kolonistuga? En sån där skulle man ha. Där har farsan försökt att snickra ihop i alla år. I de där torna har nog många fångar suttit inspärrade. Och sköna jungfruar när det fanns riddare. Ja, på den tiden skulle man vara med. Och kila dit med en repstege. Grabbar! Det sitter faktiskt en jungfruspanare i tornet. Få se! Det måste vara skarpt i såna där kåkar. Stora salar och gemak, va?
och betjänter och lakejer som kommer in med bräckkorv på guldfat. Bräckkorv på slott? Nej, prinskorv och kronlax möjligen. Kungligt kek, förstår du. Tänk vad sånt där dyrbart pyre ska ha det trivsamt. Alla tiders tillvaro. Ja, det var ju bara två till. Konstigt nog. Går det matematiken då? Jo, den är färdig. Och Ann-Katrin sitter bara där och drömmer. Får jag inte det en gång kanske? Jo då. Jo, fröken. Jag har fått brev från Berit. Och när hon kommer hem imorgon, då ska hon och Eivor och Agneta ut på en cykeltur till Dalarna. Nu vill man att jag ska följa med. Det får jag väl. Tror jag inte. I varje fall kommer jag att avråda på det bestämdaste. Inget umgänge för Ann-Katrin. Ja, så är det jämnt. Jag får aldrig vara med på någonting som är roligt. Nu ska Ann-Katrin inte vara otacksam. Tänk så många som skulle avundas dig allt vad du har. Kan väl hända. Men jag får ju aldrig vara med andra barn. Fröken har bestämt aldrig varit barn. Barn? Jo då. Men då fick jag arbeta. För övrigt talar vi inte mer om den saken. Det är inte fröken som bestämmer. Jag ska tala med pappa. Ja, gör det. Jo, skynda dig då. Ja, det ska jag göra. Pappa? Mm. Ska pappa bort på middag nu igen? Mm. Du är bra du. Du får stanna hemma. Ja, det är inte så roligt att vara hemma igen. Alldeles ensam. Du har ju fröken Lidgren. Ja, henne kan man ta något roligt med. Säg pappa, kan inte jag följa med Agneta och dem på en cykeltur? Har de tid med det? Ska de inte gå i skolan? Nej, man går väl inte i skolan mitt på sommaren. Och de skulle få cykla till en faster i Dalarna. Mm. Fråga mamma. Är du inte färdig nu? Tänk att det är likadant jämt. Åh, Ann-Katrin, kom och hjälp mig, det har fastnat här. Ja, nu kommer vi för sent igen. Ja, gör det då. Slipper man lite av eländet. Förresten, jag är färdig. Johansson är klar, bilen är klar, men du... Du är naturligtvis inte färdig. Pappa har vi på dåligt humör idag. Har du någonsin sett honom vara på bra humör när vi ska bort någon gång? Jo mamma, Agneta då frågade om jag vill följa med på en cykeltur till Dalarna. Men, kära barn, ska du komma med det nu när du ser att jag har så bråttom? Är det inte färdigt snart? Ja, snälla rara mamma, kan jag inte få det? Ja, det får du fråga fröken Lidegren om. Adjö nu mitt lilla hjärta, ha det så trevligt. Kom nu. Nå, vad sa pappa? Nej, stopp! Är det så vrång i bollen? Hör inte att du sjunger fel. Om igen. Jag är ju ensam pirater. Vi vill att du sjörövalater. Nej! Jag kan inte höra det här längre nu. Har du inget musiköra, pojk, va? Stå och jamsa och jamsa. Hålla på så länge med en sån enkel sak. Och inte kan det ändå, va? Så ska du väl känna vad du sjunger också. Så
Inte lätt, det är väl sån enkel sak som det är, så jag behöver lära dig. Nå, så hälsar jag bara, en gång till grabbar. Ja, jag är ju älskad pirater, de blindaste sjörövarlater. Vi är ute på plundringståg, äter skatter och dukater. Oa, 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 ja, så ska det vara. Farbror ska göra. Farbror är ju suverän. Nej, nej, jag bara visar honom. Ja, men det kan inte beskrivas. Farbror kommer att rädda hela revyn. Jag? Nej, nej, men han har inte velat ta pirater från honom, stackaren inte. Han kommer att förstöra alltihop. Ja, ja, ja. Ja, det är nog ett grymt yrke, det där teaterlivet. Nej, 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 jag gör det inte, nej, nej. Farbror, ta den där kupletten. Den passar inte mig. Jag gillar, vet du, seriösa saker med schapp och klack och lackskor. Farbror. Du. Ja, farbror måste vara med. Vilket ja. Kuplett föredrag, det var så du knottrar sig. Jag har nog en stil med en strål som morsan brukar stimma om. Suverän, kapten. Farbror, hör, en hel opinion. Ja, det där får nog tänka på i alla fall, va? Ja, nu ska ni gå och lägga det i alla fall, grabbar. Ja. Hur många är ni förresten här? En, två, tre. Nej, stack dig, det är som du räknar höns. Godnatt, kapten! Ja, godnatt med er. När jag får räkna dem, när jag får ihop dem. Hör du? Aj, vad är det? Du, vad är det efter det här då? Da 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 da. Fem är det. Nej, men det är för många. Ja, de lurat mig ändå. Ska vi se om igen nu då? En. Det är två. Och det är suppleanten. Han med krukblommorna. Han går bort, ja. Och så det är han, det är ordinarien. Han räknas inte alls nu. Så det är han, det där lilla mitt fel där. Det blir tre. Det var fem förut. Nej, men det är inte rätt då. Kan vi se? Nej, det finns ingen alls. Då går den bort. Då är det bara två kvar. Men det är ju en för lite. Ja, då måste vi skaffa en till. Snart.
Stora rikedomar kan jag utgifta dig. Hallå där, vad är det? Hjälp mig, jag har rymt. Har du det? Är de efter idag? Ja, hjälp mig upp. Ja, vänta ett tag. Nej, då går det inte. Det är lika bra att hoppa tillbaka i plurr igen. Men så grym kan det inte vara. Vi måste rädda mig. Och jag fryser så förfärligt. Ja, kom då. Men tyst. Gå försiktigt. Du förstår, skeppan tål inga jäntor. Kvinnor hatan direkt. Vi kan klämpa att det var tjotyg ombord och åkte vi drickat bägge två. Ja, men kan inte gömma mig någonstans då? Jag måste följa med någon fjärran trakt. Fjärran trakt, ja, då går det bra för vi ska till Strängnäs. Får jag följa med dit då? Nah, jag vet inte. Uff, är det kallt och jag fryser. Ja, visst, ja. Vänta ett tag ska jag gå och grejerna tåla blöjor åt det. Ja, men skynda er. Ja. Det är så hemskt var det inte. Vi är ute på plundringståg efter skatter. Skatter. På plundringståg efter skatter. Dömt. Här har du. Tack. Och så är det bäst att ta dem här också. Till dina egna torkar. Ni är alldeles. Ni? Nej, här säger vi du hela bandet. Nej, byt, ni ska försöka greja hans lav för den. Du må tro jag blev glad när jag satt i fönstret och såg er hans skuta och hudden i stil och sjöng. Var det du som satt i tornrummet på slottet då? Nej, nej, jag bor i en liten stuga. Min pappa är torpare. Ja. Är de inte snälla mot dig då? Det är ett förfärligt olyckligt äktenskap. Pappa dricker och mamma klår mig. Usch då. Ja, nu har jag ordnat hans lav fått det. Det är visserligen lite provisoriskt, men du som är torparjänta är väl van med hårt nattläge? Ja, vi är 9 syskon och 5 år som alltid ligger på golvet. Ser ut som en grabb nu då? Jo. Har du klippt av dig hår också? Ja, jag måste ju spela grabb för att få följa med er. Nej. Inte kan det gå med de här stulterna inte. Vad har du för nummer? 34 tror jag. Då kan du ta de här. De passar precis. Det är 43. Ja, men då får du gå barfota. Nej, jag har ett par till. Vad heter du förresten? Anna. Anna. Anders. Nej, det låter visigt. Ankan, det blir fint. Tjena Ankan. Kom ihåg att det heter det nu. Nej, har du målade rivjärn? Det går inte. Det måste du tvätta bort. Hur kommer så att du har det förresten? En torpajänta. Äsch, det har väl alla flickor numera. Men det kan jag ta som grabb förstås. Vi har ingenting att ta bort det med. Kom hit, ska jag hjälpa dig. Du, en sak, kan du lira någon? Jo då. Vet du vad lira är för någonting då? Nej. Jag kunde förstå det. Jo, det är att spela något instrument. Vi grabbar har en orkester sådär. Ja, jag kan spela piano. Piano? Nej, det får inte rum ombord så det har vi ingen användning av. Men stuffa kan du väl? Nej.
Jo, det kan det visst. Det kan alla egentligen. Vad är stuffa för någonting då? Swinga förstås. Vad nu då? Kapten. Kajan, vad är det här för någonting? Det är rekvisita. Jaså, är det det jag har? Men vad är det här? Jag har sagt inga från Timrabo. Nej, det är semlan. Han ska spela flicka i en av våra sketser. Då ska han ha dem nu. Jaså, så han ska vara utklädd då alltså? Ja. Jaha. Nå, vad är det med då? Ja, de ligger väl och sover. Sover? Mm-hmm. Hallå där nere. Ja. Ha, upp med nu. Ni är inte hemma nu. Slöfockar. Vem är det då? God morgon. God morgon. Det har jag inte sett förut. Inte jag heller. Det är Ankan. Han har ju varit med hela tiden, vet du. Jaså, ni har vaknat nu. Kajan och jag som varit uppe en hel timme. Nej, nu är det fint någonstans här. Säg kapten, skulle vi inte kunna ta bärgarnetten nu va? Ja visst ja, Vicka heter det. Fördöjde kocken, du sätter på kaffet. Och Kajan, du tar en man med dig och klarar neten. Och ni andra, hjälp mig med seglen här, vi har brott med väg idag. Sätt igång nu. Ja, för Ankan kan du ro? Ja då. Det är bra, stick med dem. Kajan, var det där för grabb? Ja, han rymde ombord i natt, det är synd om en, men jag ska berätta sen. Kajan tror visst att han kan göra hur han vill. Ta ombord en främmande grabb utan fråga oss va? Lägg det inte i det där. Vi ska hålla ihop. Någon inte vara dumma. Förstår du det, va? Här kommer en till. Ja, här kommer den sista. Där, nu är det bra. Natira. Där borta ligger en jolle. Var den du kom hit med? Ja, den ska ligga vid bryggan. Det är bäst vi boxerar dit den då. God morgon, fröken Ann-Katrin. Fröken Ann-Katrin. Det är bra. Ankar är klart. Ankar är klart, var det jag. Upp med förseglen. Upp med förseglet. Ja, nu säger Greta ingenting om det här. Inte till någon. Kan vi ge sig iväg bara för att hon fick följa med på den här cykelturen? Ja, det är ett förfärligt egensinnigt barn. Ja, hon ska nog få sitt straff när hon kommer hem, så hon inte gör om sådana dumheter. Varför ska du tala om straff? Du vet ju inte alls vad som har hänt, flickan. Nej, jag är riktigt orolig. Stig in. Jo, cykeln har hon inte tagit. Den står kvar i garaget. Ja, det är bra. Tack. Hon kanske har gett ut till segelbåten. Mm. Bara för att skrämma sina föräldrar, ja. Ja, jag går ut och ser efter om jollen är kvar. Ja, det är bra. Kan du texten nu då? Ja då. Ja, så spela ut ordentligt. Ja, försök det.
Du kan inte bekämma han i vilket fall. Om jag kan ju inte texten. Ja, det ska jag hjälpa dig med. Sätt igång, grabbar. Ett, två. Såklart flickor är kära i det militära. Det är så enkelt, så givet, inget problem. Och militär finns det gott om. Men tillstånd är det gott om. Jag tycker jag med det varenda dag till. Visst blåser det ljuvliga vindar i land. Men när har du min hand att det är sant som det kan. Att alla flickor älskar sjömän. För sjömän det är nog er visst. Och av alla, alla sjömän så älskar de en svensk flottis. Bra, Vanga, Vanga! Ja, det gjorde vi bra, du. Spelar flicka bra, den där grabben. Sådär, jag får med att jente brukar uppträda. Du, den där grabben är alla tiders vän. Ja, man tar väl inte ombord vad som helst, eller? Jag tycker han är manlig, ja. Nej, du har ingen talan. Vad är det med dig, va? Nej, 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 ta lugnt nu. Inget bråk. Nej, det är nog inte värt det, inte. Trängen för över. Alla man på plats. Ja, det här är inte så bra på mig. Jaha, det här är vad jag har hittat. Tack. Varsågod. Varsågod, landsfiskalen. Det här är alla bilder vi har utav flickan. Tack. De här har vi inte så stor glädje om förstås. Hur var hon klädd? Ja. Hon är ju så förfärligt bortskämd med kläder. Jag har gått igenom hela hennes garderob. Jag kan inte räkna ut vad hon kan ha på sig. Hon bytte ju varje dag. Var ju aldrig nöjd. Och en sån flicka ska vara så otacksam och göra sina föräldrar så oroliga. Jag pratar nu inte så mycket, fröken Lidige. Förlåt, herr greve, att man gör så gott man kan. Ja, det är det lilla det. Men att du inte kunde ha tagit med henne på den där vinnerliga cykelfärden då, så hade vi sluppit det här eländet. Ja, det är klart. Det är mitt fel alltså. Ja, vem skulle det vara annars? Ja, ja, ja. Det finns ju ingen anledning till oro. Det är ju lite mystiskt det hela. Men hon kan ju ha något annat motiv. De här fotografierna tar jag med mig. Och så sätter vi väl fart med skallgång. Så många timmars försprång kan hon ju inte ha. Hade hon några pengar med sig? Nej, det tror jag inte. Hur mycket folk kan greven avvara? Ja, hela gårdens. Ja, då ska vi nog finna henne. I värsta fall får vi efterlysa henne i radio. Nej. Nej, nej, gör inte det. Inte förrän det blir absolut nödvändigt. Vi vill i det längsta undvika skandal. Sen när vi har gått runt med orkestern ett tag i stan så sticker du och Göte efter gubben med basrösten. Kommer får inte jag vara den då? Jo visst, du ska vara på scen med en kille med basrösten. Han är bakom kulisserna och bölar som tror att det är du. Det blir ingen kul annars. Du, Ankan, du får diska idag. Och när du är färdig med det så får du papper och hjälper Olle. Ja. Det var sista lådan här då, kapten. Ja, det var det. Ja, då får du inte ha en timmars landpermission, du, ja. Fint, grabbar. Då ryggar vi om till vaktparaden. Okej. Okay. Hur är det? Jag ska ta. Du sa något. Akta dig! Akta dig! Akta dig! Och kör fram! Ankan! Du vaktar instrumenten. Kom, den vägen och två följer med mig. Här,
sätter vi igång igen då, grabbar. Ja, rättningar. Ett, två, tre. Så det ska bli revy i stan? Ja. Har ni tillstånd till det där då? Måste man ha det då? Det tror jag det, annars kan det bli tråkigheter. Var ska man få sånt där tillstånd ifrån då? Jo, det är polisen som utfärdar det. Kanske jag kan passa på att fråga på en gång då? Alltså, nej, det är inte jag som avgör den saken. Är inte här en polis då? Jo, visst. Men det är kommissarien som bestämmer. Om du går upp till torget där så ser du var det står polisstation. Ja, tackar så mycket. En tanke nu så går jag ordna sånt där tillstånd. Nej. Ja, jag är välkomna pirater. Jag ska höra vad låter. Nej, han är nja. Hjälp! Kan inte kapten simma? Jag vet inte. Hade inte du varit så hade jag blivit det. Och det ska jag aldrig glömma. Äsch, det var väl ingenting. Kapten som är så lätt. Ja, och kallt var det. Och våt blev jag också. Hör du, vad heter du egentligen? Anders, ja. Hade du döpt till. Men efternamnet då? Karlsson. Ja, det är därför jag kallas Rankan. Ja, det låter ju mycket troligt. Jo, redaktören förstår att annonserade har vi nog inte råd med. Så vi tänkte be om lite gratisreklam. Oh ja, en liten notis kan vi väl alltid ta in. Ni har förresten tur. Vi ska just gå i press. Är det direktören själv? Ja, fast man är ju kapellmästare och reklamchef också. Jaha. Och sångare med. Och så vänta på svar. Nå, finns det några recensioner då? Före premiär? Nej. Ja, så det ska bli urpremiär det här då? Jo, det handlar om det. Så vi gör den här storstaden den äran. Jaha, och stadens vägnar så får jag tacka så mycket för uppmärksamheten. Ja, för all del. Förresten bara en tillfällighet att skutan har sina vägar hit. Skutan? Ja, redaktören förstår att vi har ett eget skepp. Aha, teaterbåt då. Ja, man måste ju hålla sig flytande. Här har notisen om flickan som har rymt från Eckeberga. Jaha. Ja, det är bra det där. Den tar vi in på första sidan. Den där, va? Ja, det är modellen. Farbror! Säg, skulle farbror vilja tjäna sig en hacka? Ja, vad ska jag göra då? Nej, det där går inte. Husungar. Antasta en gammal man. Det här var en bra plats. Ja, vi sätter den här. Nej, det törs väl inte. Här är bättre. Ja. Men hörni, vad är meningen med det här, va? Nu får ni klistra affischer på stans anslagstavlor, inte? Ja, men vi ska ha föreställning här ikväll. Ja. Det är nog säkert att du följer med mig så får vi klara upp den här saken. Hörru! Ja, följ med dig. Vad springer du efter? Polisen har tagit Ankan. Redan? Ja, men tidningarna har ju inte kommit ut än. Va? Var det länge sedan? Nej, alldeles nyss. Kom. Måste jag följa med? Ja, resonera inte Putte lilla. Det är inte hon. Det är en grabb och jag går i god för honom. Ja, vad pratar du för något? Har du att göra med den här förseningen du också, va?
Affischerna? Ja, tror du att det tillåter att klistra över offentliga kundgörelser med skräp? Vi har fått tillstånd från polismästaren. Ja, så det vi. Sa jag, ja. På flank och trän, ja. Och med häftstift, ja. Ja, men grabben är bara barn och har inte så mycket förstånd. Men jag ska ta hand om mig själv. Ja. Rinn ner affischerna från tavlan. Ja, ja. Ja, du får väl gå då. Men gör inte om det. Det säger jag till dig. Jag har någonting att tala med fröken Anne-Katrin om. Ja, jag vill inte hem igen. Ja, men fröken förstår väl att det inte går? Nej, men säg inte fröken. Ja, det är det med kvinnorna börd och jag och folket. Nej, Kajan var allvarlig nu. Ja, men du förstår väl att dina föräldrar är oroliga för det? Ja, det kan de gärna vara. De har aldrig brytt sig om mig. Något straff ska de ha. Och ju längre jag är borta, desto mer hinner de tänka på de här behandla mig. Och du skulle bara se den där hemska fröken Lidegren. Ja, jag förstår. Men jag vet inte om jag kan ta det här på mitt ansvar. Men jag måste få vara med och uppträda. Eller tror du inte jag kan, kanske, va? Klart att du kan. Och jag... vi kan faktiskt inte klara oss utan dig. Då får jag stanna hos er. Ja, men vi måste vara väldigt försiktiga förstås. Jag tror inte de kan känna igen mig. Vad säger du? Nej, det tror jag inte. Och mig kan du alltid lita på. Ja, du är bussig, Kajan. Okej, kila före du. Jag har lite grann att uträtta. Hör, hur länge ska man vänta här? Chefen kommer strax. Tror du chefen har någon bira på sig då? Jag är så törstig så. Ja då, chefen har alltid en massa öl på sig. För oss också. De där ska nog hjälpa till succé. Har din morsan har fått ätkoter då? Allt räcker till första akten. Ja, men vad ska jag göra då? Farbror ska stå i kulissen och sjunga bas när jag gör tecken. Och när farbror är ledig ska farbror applådera. Ja, men gör inte publiken det då? Ja, det vet man aldrig. Nej, nu sätter vi igång. Här har farbror texten. Det var bra att du kom, Kajan, så jag får prata med mig innan ni börjar här. Ja, men vad är det då? Jo, det är mycket viktigt, det angår ankan. Ja, farbror förstår att vi måste låta henne följa med. Ja, jag vill ju inte ljuga, men jag visste att farbror inte tycker om kjoltyg och mod. Nej, men om polisen kommer då? Ja, då måste vi klara henne. Ja, klara och klara, ja. Ja, visst, ja. Hon klarade ju mig förstås. Ja, och hon kan en visa som vi måste ha med på föreställningen. Ja, föreställningen är inte så viktig. Det är det väl visst det. Farbror tror att vi bara leker. Men vi behöver mycket pengar. Jaså, till vad då? Ja, pappa är inkallad och det går inte ihop om inte jag hjälper till. Och jag har flera syskon. Och de andra grabbarna har också trassligt. Jaså. Ja. Ja, men nu var det frågan om flickan. För du kan ju ha rätt i att en så rik och fin flicka inte rymmer hemifrån om de inte behandlar henne alldeles förfärligt. De kan förslå henne. Ja, jag åker dit ikväll med Sam efter föreställningen och talar med hennes pappa. Och skaffa garantier för att de behandlar henne människovärdigt om hon kommer hem. För det är en väldigt snäll och rar flicka, farbror. Alltså, det är det. Ja. Ja, då säger vi det då. Och så kan du sluta till i Västerås. Farbror har i alla fall hjärtat på rätta ställe. Hör du, Kajan, det där med busen, hör, det går inte. Varför det? Han ska ju bara sjunga Jag är kapten tre gånger. Ja, men han kommer inte in på rätta ställe. Han bara står och skriker efter pilsen hela tiden. Ja, men kan man sparka på honom? Du binda tre på honom och sen rycka till. Ja, det kan jag göra. Jag rycker. Ja, vi försöker med det då. Okej. Snora på, Kajan. Det är alla tiders folkfest. Alldeles fullt. Jag är klar. Mina damer och herrar, välkomna till kvällens succé. För succé lär det bli vad en annan kan se. Tvärs genom rymden på friskande vinghäst, fram över fjärran hav och land. Vi stuckit hit för att visa vår svingfest. Ärade publikum,
Ärade, nu sina min musa. Jag slutar att snacka. Och påminner bara om pröjset till slut. En större eller mindre hacka. Aj. Ridån kan gå upp. Och jag kan gå ut. Vad håller de på med? Det är några stycken som skjuter med slangbåge på mig. Jag ska sticka land och se efter vilka det är. Sätt igång med nästa nummer. Ja. Där ligger Ångran som i ungdomen går. Eleonor, Eleonor, så sinande bland kyrket tackel och rår. Gamla Eleonor. Ett klocka slår på glas. Och då hörs kaptenen sa. Ja, nu ska vi hissa segel. Aj, aj, kapten. Båsen ligger som en segel. Aj, aj. Det går fint. Vi har tränat flera gånger. Så fort jag drar i tåten så skriker buset. Det var fint. Kapten, glöm väl inte att göra sig ordning till nästa namn. Nej, jag är färdig. Ja, då. Nästan. På havets mörka djupa famnar. Ja, då kan vi hitta segel. Aj, aj, kapten. Och den ligger som en segel. Aj, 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 kapten. Ja, nu ska vi kasta ankar. Aj, aj, kapten. Och sedan är landet vankar. Aj, aj, kapten. Då ska vi byta tankar. Aj, aj, kapten. Och hjärtat är bara bankar. Aj, aj, kapten. På havet runt i djupa famnar. Och det är tunga som ligger ut i många hamnar. Fyra! Ankar! Killen som neglar han tackar. Ja, var inte det jag tyckte att jag kände igen utseendet på den där flickan som efterlyste tidningen. Hon är ju så lik den där grabben som affischerade på stans anslagstavla. Tror du verkligen att det är hon? Ja visst, men vi ska ta det försiktigt. Se på vår flagga med dödskalle på och korslagda benknoter, du ska förstå att den säger mera än ord. Ja, den säger mer än ord. Och ingen utav oss bär blott uniform. Men matten vi äger, ja den är enorm. Med 50 kanoner ombord. Med 50 kanoner ombord. Vi är då en skara pirater. Med vildaste sjörövalater. Vi är då ute på plundringståg. Efter skatter och dukater. Ja, det är två poliser som har känt igen Anka. Två poliser? Ja. Vad ska vi göra då? Inte vet jag. Kapten måste in nu. Nej, nu kan jag inte gå in för jag är så nervös. Jag har glömt allt. Ja. Nej, det kan jag inte. Kapten måste. Jag kan få slippa nu. Nej, men hur du? Lång på kinesiska sjön emot oss. Oss. Ja, jag är ju vältan pirater med bilda på polisen. Och jag det gällade idag. Och om igen. Roligt, roligt arter. Med tjoligt arater. Och hej, oa, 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 oa. För oss brukar sjömännen blekna, men kvinnornas hjärtan är vekna. Och alla de fartyg som korsat vårt våg, ja de kan vi inte räkna. Oa, oa, vad är de på kinesiska sjön emot oss? Tackar. Tackar. Det kostar också. Ja, det vill säga det är frivilligt. Men generalkonsuler brukar ju lägga minst en krona. Jag har en krona. Tackar. Ska generalkonsulinnan lägga för sig själv? Ja, jag tänkte det. Alltså, tackar. Tackar.
Såklart att flickor är kära i det militära. Det är så enkelt, så givet, inget problem. Och militär finns det gott om, men snyggt sån är det smått om. Tycker jag, men jag kan hända fattig. Visst låter det ljuvliga vindar i land, men när har du min hand att vinda som bekant. Det ser du att det där är en flicka. En grabb kan inte spela så bra. Ja, men vi väntar tills det är slut. Det är synd att ställa till skandal. Och av alla, alla sjömän så älskar de mest en flottig. Till de vid flottan har definierat där det runt en den vanliga del. Och flickorna kan de hantera så de glömmer ej en flottig. Hallå, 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 mot detta gentor, hallå. Ja, nu är det permitt igen. Hallå, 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 det är flera veckor man väntar till. Att få lite permitt, jo, jo, men, jo, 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 men. För alla flickor älskar sjömän, för sjömän det är något det. Och av alla, alla sjömän så älskar de en svensk flottill. Du Kajan, du vill gärna tider succé. Ja. Skelette. Här. Vad är det? Polisen är här, men jag ska lura dem. Polisen? Men vad ska jag göra, Kajan? Var inte ängslig du, jag ska greja dem. Hjälp mig med det här. Nej. Vad är det där då? Där har vi Stanna och håll vakt här. Ja, ja. Så gå in i kåken så länge. Ja, ja. Inte smittigt ut i alla fall. Ja, då måste det vara någonstans på gården här då. Hör du? Ja? Har du sett till någon flicka här? Nej, jag har inte sett någon. Nej, ja. Det är ingen som kan klaga på den här kärran inte. Nej. Tjena. Tjena. God morgon, greven. God morgon, god morgon. Var ska vi börja leta idag? Ja, herregud, den som visste det ändå. Vi sökte ju genom varenda vrå igår. Ja. Och i storskogen kan hon gärna inte gett sig in. Nej, det kan hon inte ha gjort. Nej, vi får nog vänta tills vi hört någonting från landsfiskalen.
God morgon, fröken. Ge mig landsfiskalskontoret. Man ska vissla när man vaknar. Glatt mör vi aldrig saknar. Hälsningen i vårat lag låter sig så här. Och vi börjar varje dag med en glad konsert. Glatt humör vi aldrig saknar. För vi visslar när vi vaknar. Den första förutsättningen för ungdomens fostran till sunda, ärliga och riktiga människor är föräldrarnas vilja att söka förstå sina barn, säger även. Och föräldraskapet är den pelare som den unga rankan ska finna fäste på. Utan föräldrarnas kärlek och stöd når aldrig barnet, åtminstone mycket sällan. Det höjde ditt rätteligen, var och en genom sin begåvningsmöjligheter givetvis, kan och bör nå. Och som rektor Leona Bergskog så riktigt har uttryckt saken, ett försummat barn blir en undervegetation som krypande kan hålla sig vid liv, men aldrig fullfölja de bestämmelser till vilka det föddes. Ja, det var starka ord det där. Ja, men jag har mycket noga studerat de här problemen kring ungdomens fostran. Mm, ja, det märks. Och när jag första gången mötte friherrinnan Ann-Katrin stod det genast klart för mig att hon var en undervegetarisk företeelse. Undervegetarisk? Det var som hugga. Ja, det låter kraftigt, det medger greven. Men icke desto mindre är det sant. Ni, hennes föräldrar, har lämnat henne vind för våg i händerna på en guvernant som tydligen inte alls förstår sig på ett barn av friherrinnan Ann-Katrins läggning. Hon har ju faktiskt varit inlåst nästan jämt och aldrig fått umgås med jämnåriga kamrater. Greven förstår. Förtryck föder opposition. Frihetsbegär. Hörde du? Du har alldeles rätt. Det kan greven slå sig i backen på. Mina vänner Gurra, Gustav och de andra grabbarna och jag har tillsammans tagit hand om fröken Ann-Katrin. Tackar. Ja, hon har fått jobba för käket som vi andra förstås. Och det tycker hon är kul. Hon har skött sig väldigt bra förresten. Med att spela teater på den där båten. Ja, det är mycket bra sällskap, det kan jag försäkra greven. Ja, och det tror jag. Och hon ska överlämnas oskadd och i bästa skick till sina föräldrar. När vi har kommit överens om villkoren. Jaha, det var belöningen, förstår jag. Nej, här är inte fråga om utpressning, inte. Villkoren är... Ja, visst ja, det var en del små utlägg förstås. 2 kronor för resan hit, för det måste jag ge den där lastbilschauffören. Och så 20 öre för porto till brevet. 20 öre? Ska bli det. Men villkoret nummer 1 är, den där fröken Lidegren kan väl knappast anses vara någon lämplig att fostra rena till grevens dotter, så henne tycker jag vi ska ha bort. Jaha, ja, jag har nog själv också haft det där i tankarna. Och så hoppas jag att greven förstår att föräldrarnas omsorg om lilla friherrinnan är villkoret nummer 2. Det förstår jag, och det lovar jag dig att det ska uppfyllas. Tackar, då är allting all right. Ja, nå, var något mera? Nej. Ja, då ska jag be att få slå dig i näven. Varsågod. Nej, nu måste jag nog kila. För att se, vi har föreställning i Västerås ikväll. Har ni det? Ja, där kommer ni ifrån då? Från Strängnäs. Stämmer. Hallå där! Var det mig? Ja. Kom hit ett tag. Jaha. Vad var det om? Det är från polisen. Polisen? Ni har en flicka ombord som vi skulle vilja tala med. Nej,
Nej, vi har ingen flicka. Vi har bara pojkar här. Mm. Här. Ställ upp hela besättningen då. Ja. Kom hit allesammans. Nej, nej. Stopp där. Kom hit vi också. Vad heter du då? Anders Karlsson. Mhm. Jaha. Ja, det är ett ganska vanligt namnbyte det nu för tiden. Annars är väl det rätta Ekenhjälm. Intressant, kapten. Jo, det är nog det. Ja, det gick inte längre, fröken Ann-Katrin. Nej, det gjorde inte det, nej. Ja, så var det slut på den utflykten då. Då tar vi oss en promenad tillsammans då. Adjö, kapten. Jaha, du underrättar landsfiskalen Greven. Och vi behåller flickan här tills vi får besked. Gå vidare. Lilla fröken får nog stanna här tills vidare. Men det ska nog inte dröja så länge, hoppas jag. Grabbar! Tack Johansson, och hälsa Greven så mycket. Tjena. Hej. Du, vet vankan är någonstans? Polisen har varit här ett tag nu. Har de det? Ja, det var ju en jänta, vet jag. Ja, jag vet det. Kom med. Ja. Saken är klar, kapten. Jag har gjort upp alltihop med Greven. Ja, men polisen och flickan då? Ja, jag sticker till polisstation och klarar ut henne nu. Ja, bara, sätt igång med affischeringen, så vi spelar som vanligt ikväll. Jaha. Den där, han är fullriggad i huvudet. Ja. Kajan, var har du varit någonstans? Nej, inga ovationer nu inte. Ja, men var har du varit? Ja, lugna nu. Jag måste tala med kommissarien först. Ja, men det har varit så ensamt efter det. Har det? Ja, jag ska berätta alltihop sen. Jo, kommissarien, jag skulle hämta fröken Ekenhjälm. Ska du? Ja, jag har kommit direkt från Greven och vi har kommit överens om att jag ska följa henne hem. Hör du, den orden vill jag ta ut av Greven själv. Ja, om det kommer från mig eller från Greven, det smäller väl lika högt. Den är du egentligen då? Kajan Andersson, direktör på teaterskutan som spelar ikväll. Varsågod. Här är tillståndsbevis från Strängnäs. Och kommissarien kan ju ringa till Ekeberga och kontrollera om ni inte tror mig. Ja, ja, det kan jag väl göra. Ekeberga? Nej, Greven och grevinnan bilade ut för en stund sen. Mm, tack så mycket. Ja, de är inte hemma. Och landsfiskhallen ska ni heller inte få tag i. Så de unga damerna får nog stanna här tills vidare. Ja, men det går ju inte. De kan inte klara föreställningen utan oss två. Hela turnén spricker. Vi blir ruinerade. Inte länge nu, kapten. Har de inte kommit än? Nej. Nej, men det är långt över tiden och fullt med folk idag också. Ja, det var tur att vi skötte upp föreställningen, annars hade det blivit rena skandalen. Ja, det blir det ändå. Tänk om de har tagit Kajan också. Ja, det ska inte förvåna mig alls. Åh, vad hade jag på galejan att göra? Mina herrar, jag ska rädda situationen. Ska du? Ja, jag ska gå upp och snacka med publiken. Är orkestern klar? Ja, det vet du väl. Hon sätter igång då. Ärade publik, genom ett beklagligt misstag har våran primadonna blivit haffad av polisen. Men direktören är själv där och klarar henne. Tålamod, ett ögonblick. Kajan! Han kommer nu. Jo, säg kan inte konstaplarna vänta lite grann här. Jag menar, det kanske ser lite illa ut att komma så här. Jag har inget otalt med polisen. Men det finns alltid en del som känner sig illa berörda. Ja, jag lovar, jag ska inte smita. Ja, då stannar vi här. Tackar, tackar.
Såg den där tanten på andra bänken? Hon med den där härliga kron. Jag kommer med bara på andra versen. Farbror sjöng ju bara en vers. En? Ja. Jaså? Ja, något tokigt var det. Här kommer jag med kollekten. Det är jag. Kan vi se här. Nej. Förlåt. Pappa! Älskling. Är pappa ond på mig? Nej, då visst inte, min lilla flicka. Var är mamma någonstans? Mamma sitter och väntar i bilen. Hej igen, Kajan. Tack för ikväll. Har greven sett föreställningen? Har hon, från femte raden. Det var väldigt trevligt. Tack ska ni ha allesammans. Ja, tack, men då kom jag med så förfärligt. Ja, det tyckte jag var det bästa av allt samman. Men mitt telefonsolo då? Och det var mycket förnämligt. Och vad var jag det? Hör du, Kajan. Jag skulle vilja tala ett ögonblick med dig uppe på däck. Jaha. Du, Gurra, fortsätt att räkna du. Och ge dem extra sin avlöning. Ja. Jag har ursäktat konstaplarna, men nu har jag kidnappat pappan också. Så nu behöver ni inte vakta längre. Nej, tack så mycket. Jag tar själv hem min dotter ikväll. Ja, då är det ingenting för oss att göra. Och det är greven. Ja, jag känner igen utseendet. Gaston. Gaston. Greven tänker väl inte han, Katrin, med sig hem? Jo, du, det gör jag nog. Men du ska i alla fall ha tack, Kajan, för att du öppnade ögonen på mig och min hustru. Det där lilla föredraget du höll i biblioteket om ungdomen och föräldrarna, det gjorde nog sin lilla nytta. Och den utfästa belöningen, den får du imorgon. Nej, greven, nu ska vi inte tala om det där inte. Men nu går det med turnén då? Den spricker ju utan Ann-Katrin. Alltså du, Kajan, jag tänkte att du och ditt sällskap skulle komma till Ekeberga på lördag. Vi ska nämligen ha en stor fest. Min fru har sin födelsedag. Ja, men då måste vi förstärka ensemblen. Ja. Vi är inte alls fulltaliga här. Ja, visst. Direktören har öppet konto hos mig. Jag tycker vi ska ordna en riktigt pampig föreställning, va? 246 kronor och 12 öre och en sten. Det kan Olle få. Varså? Den där skulle jag vilja tala med som lagt i den här. Jag skulle vilja se den som har lagt i den här hundralappen, om den är riktig. Jo. Här har en extra grabbar varsin krona. Varsågod. Och så smit inte nu, för ni ska kvittera också. Här var 50 kronor till kapten. Tackar så mycket. Och så kvittera. Det var mycket pengar det här. Ja, men det var så lagom mycket igår. Ja, debet och kredit får äta upp varandra. Då. Kajan, vad är med dig? Vad är Ankan? Greven har tagit Ann-Katrin med sig hem. Nej. Vad säger du? Det är 246 kronor och 12 öre i kollekten. Vi är bortbjudna. Nästa lördag. På lördag? Bortbjudna? Vad då? Till Greve Ekenhjelm på Ekeberga. Stor så i Slottsparken, hela ensemblen. Vackert! Vackert! Förstärkt beredskapsrevy lördag, Ekeberga slott, stopp. Barbro, medtag fasters kostymlager, stopp. Åttans, nians och elvans ungar, så många som möjligt. Hela orkestern, repetera, ringer, Kajan. Go! Är ni klara där nere? Ja. Ja, vi måste sticka nu. Förstår, grabbar. I det här nya sällskapet med Ann-Katrin och hennes föräldrar så duger inte snacka om lira och bass och prylar och grejer och sånt där. Nu måste ni försöka tala svenska som jag. Nu är han färdig. Vi ska ju svänga oss i den högre societén, förstår du. Försöker Ann-Katrin få bostad? Tack. Grabbar, vilka utrymme. Det här är ju nästan som på Nationalmuseet. Känn er som hemma, grabbar. Greven och jag är ju gamla bekanta. Hej på er. Hej. Ja. Hjärtligt välkomna. Ja. Klopp. Tack för senast. Tack själv. Pappa och mamma är på andra sidan så går väl dit. Välkommen. Gustav. Ja, välkommen.
Jag fick ju ta med mig hela ensemblen. Ja, visst. Se till nu att ensemblen får saft och kakor. Tack. Till det välgörande ändamål. Är du färdig? Ja då. Var är Olle någonstans då? Här. Ja, skynda dig nu, sätt igång nu. Ja, du och jag är nervös. Nej, du har varit med om värre saker än det här. Ge dig iväg nu. Jävlar klara till finalen. Ja. Skynda dig på de här början. Ja, ja. Alla vill vi gärna drömma om ett lyckoland. Vi vet att lyckan alltid räcker oss sin hand. Allt för ofta växer vi dock till bitter verklighet. Men just sådana drömmar är det bästa som jag vet. Jag lever i en egen liten värld som är min, dit varken tårar eller sorger kan hitta in. Och stora rikedomar kan jag ej bjuda dig. Men rosorna de blommar och solen ler mot mig. Och denna lilla vackra värld som du kallar din, den vill ju även jag så gärna kalla för min. Vi bygger ej ett luftslott med torn och tindar på. Nej, vi drömmer om en liten rosaltan. Jag och min ensemble ska be att få tacka dig, Ann-Katrin, för den här tiden. Tack ska du ha. Kajan, mina damer och herrar. Jag ber att få ta er uppmärksamhet i anspråk för ett ögonblick. Jag ska be att få överlämna till min dotters räddare och riddare den belöning som han så ärligt förtjänt. Samtidigt ska jag be att få överlämna den tacksamma publikens spontana kollekt. Den befanns vid genomräknet uppgå till 600 kronor. Varsågod. Var det 600 kronor? Ja, och 50. Ta hand om det. Du, passa inte det. Ja. Alla ihop på era platser. Ankan, kan inte vi sitta och prata en stund sen? Jo då. Fint. Svenska ungdomar, vi kan besluta fint.
succé, tror jag. Ja. Det här var den största dagen i mitt liv. Det här är alltid den punkten. Ja, det är underbart. Nu sitter vi här. På någon bänk, vid någon sjö som slog med skvalp och stänk. Och över den fick månens svala sken, av mysig sken från saga och från säng. Ja, du är begåvad. Nej, det är inte jag, det är Fröding. Nej, jag menar det själv. Det är du som har gjort. Jag var så lycklig den här tiden. Ja, jag hoppas att du får vara det i fortsättningen också. I hela ditt liv. Du har varit så rar mot mig. Kanske körde lite hårt mer ibland när du var grabb. Du fick ju inte ha kvar det där röda på naglarna. Kaj, vi måste träffas ofta när jag kommer till stan i höst. Då har väl du en bort. Kajan. Allt här underbara som hände de sista dagarna. Där är jag tack. Nej, det där underbara ska nog jag tacka dig för. Det finns väl inte? Kanske lite. Jag ska försöka att bli någonting riktigt stort. För min skull. Mm.